Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Ja, jag har kört en, vad kan det vara, en 40, 45, 50 mil kanske. Med den här sen vi bytte tändstift och tändspolar och bränslefilter. Och jag har faktiskt inte lampan tänd där inne på instrumentpanelen. Än så länge så finns inte den här check engine-lampan som visar på att felkoden P0420 finns. Den har alltså inte dykt upp än. Jag vill ju ge det lite extra tid här för att riktigt utesluta att den är borta. Så att, men jag tänkte så här att idag tänkte vi skulle göra ett kompressionsprov på den här Volvo V70. Det här är en vanlig 2,4 motor på den här, alltså ingen turbo eller någonting. Så att vi ska öppna huven här och sen ska vi skruva av plastlocket först på motorn så vi kommer åt och kan ta loss tändstift och tändspolarna. Så att vi kör väl igång med det tycker jag. Ja, jag tror jag börjar med att jag skruva loss så att vi har plastkåporna borta här så att vi kommer åt tändstiften och tändspolarna här. Så att det behöver jag inte visa utan vi skruvar loss de här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken skruvarna som det är storlek T30 på. Och sen startar vi videon efter båda plastlocken är borta här. Båda säger jag bara för att vi har ju den här kamrenskåpan här. Som också ska tas bort tänkte jag. En plastkåpa och sen har vi då kamremskåpan kallas den här för. Och det var faktiskt någon i förra videon här som sa att men var den där kamremmen ser dålig ut. Och den gör faktiskt det. Ni ska få se snart hur dålig kamremmen ser ut på den här. Så att jag ska visa er lite grann i närbild här. Så ska ni få se att man ser tydligt att den är sliten. Jag undrar om ni kan se det här. Ja, kanske lite på sidan här men nu har jag inte så jättebra ljus här för att se det. Men jag ska kanske hämta en lampa åt er så ska ni få se. Det är alltså fullt med sprickor här på själva remmen här så att vi ska se om det syns bättre om jag lyser åt det här. Så, då har jag en liten extra lampa här. Ser ni hur pass dålig den här kameran verkligen är här inne? Den är inte alls något vidare fräsch här. Det har varit inte så mycket bättre. Det är ju... Jag hoppas ni kan se att den är lite att det är små sprickor på hela remmen här uppe på här. Så att... Bara säga tack ska du ha och sen jag kommer inte ihåg vad det hette men jag skriver det här nere i alla fall. Så såna där kommentarer gillar vi ju när vi inte ser saker själva och sen när tittarna kommenterar saker som de ser. Det är alltså jättekul. Det här är ju en ganska viktig grej också så att få ett sånt tips. När man liksom har ögonen på annat här. Man har ju, jag har ju haft ögonen på den här felkoden hela tiden. Så att jag är lite så här blind mot andra grejer här just nu. Så att det var bra. Så att vi ska skaffa en ny kamrem så småningom här. Ganska snarast ska jag säga. Då ska vi byta den. Men nu när vi har fått bort kamremskåpan här och den här andra plastkåpan här. Så då tänkte jag då ska vi åka ut och göra bilen varm här. Så att den är i arbetstemperatur här. Och sen går vi till nästa steg då. Och då är ju då skruva av tändstiften och tändspolarna. Men jag tror att vi drar iväg och varmkör bilen lite grann här så att den är varm och fin. Ja, vad sa jag? Lampan har ju inte tänds. Tänds än så länge i alla fall, så att det är ändå en 40-50 mil jag har kört i alla fall. Och ja, den ska väl dyka upp snart hade jag väl tänkt. Om det är så att den inte är löst den där felkoden. Så att ja,
Men som sagt, så länge så kör vi vidare med kompressionsprov. Så vi åker till macken en säng och slänger i lite soppa senare, för det börjar bli riktigt dåligt här. Ja, så startar vi kameran sen när vi är igång igen här under motorhuven. Så där, då har vi lite mer soppa här. Och temperaturen vill jag helst att den ska vara... Ja, temperaturmätaren ska ju stå rakt upp där, vill jag ju helst att den ska göra innan vi börjar kompressionsprovet. Så att vi ska köra en liten kort vända här och sen beger vi oss hemåt igen och gör det lite snabbt. Så att när provet ska göras ska den ändå vara lite varm motor, så att vi kör vidare. Ja, jag har faktiskt en annan video på när vi gör ett kompressionsprov på en 2,5T. Den kastar jag upp här uppe i hörnet här, så kan ni kika på den. Ni som har en sån modell av Volvo istället. Jag tror det är en 2,5T årsmodell 2004. Det här är ju en vanlig 2,4, alltså ingen turbo eller någonting. Och jag har gjort den här då, så att vi kan, när vi skruvar av tändspolarna här, så sätter vi upp dem på plats här. Så får vi dem precis där vi skruvar av dem, i samma hål så att säga. Vi ska fortsätta här då med att ta reda på vilken utav säkringen som går till bränslepumpen här. Jag tror att den ska ligga i den här boxen här ute under motorhuven. Vi ska kika lite igen. Så, och då har vi då, jag undrar om ni ser någonting ni också, men titta på nummer 9 där. Säkring nummer 9. Visst är väl en, det ska det väl vara va? Upp, vi ska se, vad hade vi här då? Nummer 9 i alla fall, fuel pump där. Så att jag ska lokalisera vart 9 är, ska vi ta bort den och testa, starta bilen för att se så att det stämmer. Så, 9:ans säkring, den var ju då den som ligger alldeles högst upp här. Så att vi ska gå in och prova att starta, får vi se vad som händer här. Så. Nu vi ser hur det är. Oj, ja. Det är då säkert 9:ans säkring där, eftersom den vill ju inte alls gå igång längre här. Så den bara dör direkt här. Ja, så att det blir bra. Slipper vi få massa oförbränd bränsle när vi gör kompressionsprovet. Så nästa steg då. Då ska vi ta... Då ska vi ta och lossa på spolar eller på tändspolarna här och tändstiften. Vi börjar med ettan då. Så går vi vidare sen och sen skriver vi upp resultatet på varje cylinder här då. Så, då har vi ju tagit fram en kompressionsprovare här då. Den här har jag köpt ifrån Biltema en gång i tiden. Nu vet inte jag om artikelnummer kanske stämmer där, men ni har ju det i bild här. 15-1314. Så att vi ska se här då. Så att den här tar man ju då bort, den här adaptern här. Så. Och sen kan vi skruva ner den här i cylinderhålet här. Så kan vi låta den ligga så där va. Så här uppe. Ska vi se. Då ska jag gå in och vrida på startnyckeln och sen vrid igen 3-4 sekunder håller jag startnyckeln liksom i startpositionen. Så att den här får ett värde här. Så ska vi se vad det blir för någonting. Så jag tror jag trycker ut den här bensinen som finns kvar i spridarsystemet här. Så att det inte startar. Vi vill inte ha någon oförbränd bränsle helst i systemet här.
Oj, det är ganska mycket bensin som kommer där. Så, då är det helt tomt här. Nu kommer det inget mer. Men det var ganska mycket bränsle som fanns där i. Så, då ska ju inte bilen starta någonting nu när vi drar runt starten. Så, kan ni se kanske vad det blir för resultat här. Jag är helt själv ikväll här och har ingen som hjälper till med någon hand här. Så nu går jag in och startar den 3-4 sekunder här. Så, den rörde sig lite va? Då fick vi där, ska vi se, 12 bar. Göra så här att helst nu så ska ju alla cylindrar vara i samma värde, alltså 12 bar. Så att vi kör väl vidare. Nu har jag kameran här och håller rätt på det här. Men annars brukar man ju skriva upp det på någon papper eller någonting. Så att, men 12 bar på cylinder nummer 1 nu då. Så att då kan vi skruva ihop den där och sen sätter vi prova den på cylinder 2 här då. Så där ja, då har vi ju cylinder 2 där. Hoppas ni ser någonting så ska jag gå in och starta. Får se vad det blir för resultat. Ja, det ser ju ut att vara precis lika. Och 11,5 då kanske där någonstans. 11,5. Men det kan vara det att jag har kört lite mindre på den också. 11,5 alltså tar vi och skriver på den. Cylinder nummer 2. Det var ju... Så där vid varje cylinder då, så nollställer man den här med knappen här. Så att så. Då blåser man ur all luft som har blivit här av tryck. Så nu tar vi och monterar den här i cylinder nummer 3 här. Tror jag det står. 12,2. Och då är det ju precis i närheten av de andra cylindrarna. Så att... Här har vi den. 12,2. Då nollställer vi den där. Och sen kör vi fjärde cylindern. Då landar den där på prick 12 tror jag ni ser va? Ja, prick 12 där. 12 bar. Vi startar. Femte sista cylindern där då, får vi se. Och nästan 12 den också, så att det är precis samma värden på alla 5 cylindrar, vilket är ganska skönt att veta. Ja, värdet på kompressionsprover på icke-turbomodeller ska ju vara mellan 13 till 15 bar.
Nu kommer vi inte upp till riktigt 13 där. Motorn har ju gått ungefär en 34 000 mil ungefär. Den är kanske inte riktigt så där. Den är inte riktigt varm körd heller riktigt nu när vi har hållit på ett tag. Ja, så att man får vara nöjd med kanske, som vi får, ungefär 12 där någonstans. Så att, ja. Men det är ju ingen cylinder direkt som tappar kompression, utan alla cylinder är ju precis i samma skala där ungefär. Mellan 12 där någonstans, 12 bar. Så att ja, vi får väl, nu har vi gjort det i alla fall, då vet vi hur det ser ut med den här. Så att är det så att lampan dyker upp där inne nu, så då byter vi spridare på den här tycker jag. Men så länge hoppas ni tycker att videon var till nytta. Och sen trycker jag en tumme upp som sagt. Glöm inte prenumerera. Så ses vi då i nästa video. Tack för mig så länge. Hej!